Då ska vi se, då ska jag rita två stycken grafer här. Jag har ett koordinatsystem med x-axel och y-axel. Jag kan ju ta och markera ut x- och y-axel. Här har vi y-axel och där har vi x-axel. Och så sen så ritar jag de här graferna då. Om jag börjar med det första, den första linjen här, så är m-värdet minus 1 och lutningen 1. Så jag sätter här då m-värdet minus 1, det har jag där. Och så sen lutningen 1 betyder att jag har, när jag går ett steg i x-led så ska jag öka ett steg i y-led. Så då har jag de här punkterna. Sådär. Så. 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 Och så. Då kan jag rita den här linjen då. Sådär. M-värdet minus 1. Så. Där har jag min linje. Och så sen den andra linjen. Då har jag att y är lika med 3 minus x. Så k-värdet är minus 1 och m-värdet är 3. Så att då går jag från 3 och så sen ett steg minus 1, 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 ett steg minus 1. Så då kan jag börja därifrån och så sen så ska den skära y-axeln vid 3. Då har jag så där. Och de här linjerna, de fortsätter ju. Anledningen till att de slutar här, det är bara på grund av min ritplatta. Så där skulle vi kunna förlänga. Och så sen gör vi likadant med den andra linjen. Så någonting. Så. Och så kan jag skriva här då att här har jag då y är lika med x minus 1. Och här så har jag att y är lika med 3 minus x. Så där. Då har jag talat om vilken som är vilken. Så där, då har jag ritat graferna till de där i samma koordinatsystem.